Hej hej och välkomna tillbaka ska ni vara till ett helt nytt avsnitt Car Mechanics Simulator 2021 här på min kanal. Och idag fortsätter vi där vi avslutade sist gång. Enda är att jag har spenderat lite tid på att lackera. Åh crap, vi har inga rubber brush. På att lackera den här stackars Resoc Double. Vänta. Där. Double. Ja, jag har två sådana. Va? Då ska de bara lackeras med. Ska vi se vad de ligger med. Front, vad det är. Front. Redouble. Och nu glömde vi kolla vilken sida de låg på. Så då får vi göra så här. De ligger väl här någonstans. Resoc Asper Double. Så. Så jag har då som sagt lagt lite tid på att lackera motordelar. Ja, andra delar. Som den. Den ska vi vänta. Vi behöver mer rubber. Rubber brush is empty. Rubber. Jag minns inte hur det är med. Ja, vi köper bara 50 av varje då. Så, nu ska vi bara gå och uppgradera dem. Se och... Vänta. Oh, oj, det var fel. Så. La la da da. Snart så. Jo, det är uppgraderat. Så. Var det jag misstänkte att de var helt jäkla slut. Den ska vi ha. Vi ska ha den. Vi ska ha den. Så. Så ja. Vi har. Eller vi. Jag har lagt front. Front as for double. Den har vi ju också. Front double. Front double ash. Ska vi bara hitta dem. Front double. Då ska vi den också lackeras. Jajamän, så. Ska vi lackera igen till. Front double. Så, klart. Då kan vi montera ihop både. Ska vi bara. Jaha, det var bak det. Det var fel fjäder. Så, och sen monterar vi ihop då. Ska vi se, den. Sen ska vi då hitta lackerad och den. Oj, så monterar vi ihop. Ska vi se. Där har vi något. Sen där ligger den. Jajamän. Så ska vi se här. Där har vi en. Och sen där ligger igen. Går inte topplagringen att lackera? Oj, vänta. Stopp i lagens namn. Där. Och sen... Där ligger du. Så. Nej, det kanske inte går. Ja, så. Bam.
Monterar vi ihop att. Så. De var inte helt slut än. Bra. De är också lackerade. Jajamän. Dit med den. Ska vi se. Ja, vi hade bara. Och sen dit med dig. Så. Nej, den har vi icke. Så. Nej men, vi har ju fortfarande inte den. Hallå. Den. Och. Nej. Så. Sen den. Där. Men den. Och så. Nej. Det var verkligen. Fel. Där har vi dig. Och dit med den. Och dit med dig. Och dit med den. Så. Det var allt då. Typ fram. Ja, precis. Det är bara avgasrören vi saknar med. Vi ska ha lackera en fuel tank med. Det gjorde jag inte bara för att jag visste inte vilken tank det var. Tankar har vi också någonstans här. Där har vi en. Bam. Och. Bam. Så. Så här mycket energi har jag nog aldrig lagt någon gång på en enda bil för att få det att lackera liksom. Så. Den där. Så. Och sen. Så. Bussningarna hade man också kunnat lackera om man hade känt för. Så. Dit med. Där har vi den. Och. Gick inte pumparna att lackera då? Nej. Det gick de kanske inte då. Där. Så. Så. Vi. Jo, så gör vi. Vi ska ha Augusta. Vi var nästan klara fram. Ja. Och dit med den. Perfekt. Så. Den ska vi ha. Den. Och den då. Och då behöver vi in i tuning. Vi ska ha två sådana. Och vi ska ha en downpipe. Vi ska ha en sån i alla fall. Front swing. Så. Nu ska vi bara gå och uppgradera det med. Så. Vi ska in här. Inte att jag tror det går att. Lackera. Det ser inte ut så. Vad var det? Fälja var det vi skulle fixa med. Så. Då har vi bara tre fälgar kvar. Vi
vilken sida låg de på? Det glömde vi ju kolla, givetvis. Där. Sida 40. Vad så. Så. Då har vi en fälg kvar. Vi kan inte göra. Oj. Vi kan inte göra en ljudinställning idag då. Nej, precis. För vi kan. För vi, det kan vi inte göra förrän vi monterat låda. Precis. Ja. Dit med dig och dit med downpipen då. Yes. Och sen hissar vi ner. Och tar allt under det huvudet. Motorhuven. Den kunde vi inte lackera. Nej. Den. Den hade vi ingen. Jag för men de skulle. Gå. Ska ha gått att typ reparera. Eller inte reparera. Utan. Lackera. Så. Jaha. Vi behöver en. Radiator. Så. Nej, den behöver vi också. Då ska vi se. Den ska vi ha. Vi ska ha radiator. Vi ska ha. Ja, det var allt. Den har vi. Den kan vi ju då montera. Köp. Så. Och sen. Vi hit. Oj. Hit sa vi. Nu glömde vi ju köpa den. Ja. Bra där. Nej. Den tänkte jag att. Kylan. Ska vi undersöka. Om den nu väl. Går att reparera. Jag tror dock inte det. Nej. Har vi sådana liggandes då? Ja, dit med kylan. Perfekt. Fuseboxen. Vad har vi den? Vi har den, där har vi en del. Och där har vi en del. Vi ska ha break grejsimojen. Den ligger där. Break booster. Då ska vi bara uppgradera det. Sen ska alla säkringar dit med. Men den går i alla fall att lackera. Eller, det har vi gjort för sig. Jo. För det har kommit fler sidor här nu. Eller fler och fler. Igen i alla fall. Nej, här var det inte. Var ligger den då? Där. Tar vi dig. Och sen tar vi den. Bish. Och sen där. Och vilken sida var det då? Det glömde vi kolla igen. Nej, nu har vi nog gått för långt, känns som. Där har vi den. Och buff. Och dysch. Så, klar. Klart så långt i alla fall. Så. Sen, bam. Och dit med dig. Säkringsbox. Bam. Gud, vad.
det var ljus den blev nu jämfört när den är original SWAT. 70 ampere, 50, 70. Och sen locket där. Jajamän. Ja, det var så långt då. Får vi göra så här? Så. Oj, vi har ju till och med glömt en bussning här, säger jag. Den, nu måste vi upp med bilen. Och då ska vi ha den. Snälla, säg att... Nej, vi hade inte dem. Vi ska ha två av dem. Och så går de säkert inte lackera. Jag tror inte de... De känns inte... Som de är lackerbara i alla fall. Nej, det var de inte. Så det var totalt meningslöst att ens gå in där. Okej. Okay. Jaja, så. Nej, vi har glömt att uppgradera dem. Åh, suck. Ja, alltid är det någonting man glömmer som sagt. Så. Och sen går vi hit. Sen går vi hit. Sen går vi så. Dit med dig. Bam. Klart där. Och sen dit med dig. Så. Va? Nej. Sen ner med bilen då. Men Nanny, nu är det då faktiskt som så att det är slut för idag. Men glöm inte bort tumme upp klippet, kommentera, prenumerera så ses vi nästa gång här på min kanal i något helt annat. Så ni får ha så bra så länge. Hej då.